Om någon förstår lönsamhetsargumentet så är det väl näringslivet. Show me the money. Är det någon som är beredd att betala för högre elpriser genom att vi satsar på en olönsam kärnkraft? Det tror jag inte. Jag tror inte varken investor eller någon annan är beredd på den effekten om inte någon annan är beredd att ta kostnaden. Man ska också komma ihåg att de här kärnkraftverken som har lagts ner på senare tid, ingen av dem har ju lagts ner av politiska skäl. De har lagts ner av marknadsmässiga skäl för att de har varit olönsamma.